Så låter det som byter om. Your science partner is meow. Meow. Om ni inte har lagt märke till det heter vi Woof och Meow på Steam. Det är mitt klipp. No, andas inte. Men jag måste skriva med in mer än Woof och Meow. De ser ditt namn, de ser inte mitt namn, hur det stavas. Nej. Men jag kommer få lägga in en sån här... Jag kommer acceptera några. Jag kommer få sudda ut det. För de You'll see what I mean. Vänta, jag ska kolla. Jag tyckte det förra var coolare. Ja, det var coolt. Det var coolt. Man måste ta hand om Johan. Oh, oh shit, vad hände? Va? Va? Jag kom hit. Vart kom du? Va? Titta, jag gjorde typ så här. Mm. Eller vänta, jag ska säga. Vart kom du? Au! Du med det. I typically hate when art subjects inject their own. Vart kom du? Kan du peka? Vi tittar på vad som innehåller här. Drunkning, hoppning och inget vatten, ingen drickning. Ah, jag har en sån här kubidikub här. Kubidikub? Au. Au. Kub. Au. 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 Aj. Där, aj. Aj. Jag klickar på Q. Aj. Klicka på Q. Jag vet inte, det funkar inte. Au. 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 Vad sa du? Ja, men jag vänta, gå. Kan man skicka såna här föremål med en sån här? Gå av då, Tyson. Ja, men vi har ju emancipation. Överallt. Här är enda hålet ut. Var? Där är en grej. Titta, där är en grej. Johan, titta, där är en grej. Ja. Vi kanske ska skjuta den in i den. Då måste vi över dit. Jag går ut. Vänta, båda går ut och så tänker vi lite. Okej. Okay. Vart ska kuben? Titta, där. Där är knappen. Vad gör du? Jag börjar med att ta mig till knappen. Ja, nej! Nej! These exhibits are interactive, like a children's museum. So that means the pits of acid are filled with real acid, like at a well-funded children's museum. Ah, se. Och vad är det här? Okej, okay, hur ska jag ta? Ah, vänta! David, det här är en slungare! Var är du? Kom upp hit, gå igenom mina portaler. Kom bort hit. Okej. Okay. Nu så går du in i den portalen. Okej, okay, jag skjuter med. Gå in i den. Nej. Gå in i den här portalen. Den här. Mhm. Men bara gå in i skiten. Nej, men jag måste sätta den där nere. Ja, men det kan du göra sen när du är där. Nej, så här måste jag göra. Så. Jag vet. Så här. Så. Du menar så som jag precis hade gjort. Nej, men jag måste ha med mina portal. Ja, men du hade ju bara kunnat ersätta dem. Nej. Va? Det var ju det jag gjorde, Johan. Men titta, du, vänta. Nej, det måste vara mina portaler. Nej. Du ska gå ut. Titta där. Det är en sån vit platta där. Förmodligen måste jag igenom där. Ja, ah, och ut någon annanstans. Mm, kolla där. Men gå och kolla på det. Men alltså, titta. För att jag ska kunna slänga ut dig härifrån, måste jag kontrollera. Ja, det är jag som ändrar portalerna. Men om du hoppar ner här så kommer du ju bara åka fram och upp och ner så. Nej, jag ändrar den röda. Så, titta. Det är så asroligt ut i slow motion. Så, men det är det. Okej, så jag måste fixa de här. Så jag måste fixa... Okej. Okay. Du kan fixa mig, David, nej, du måste hjälpa mig. Nej, jag ska hoppa! Ja, men David, du måste hjälpa mig här borta. Okej. Du måste fixa mig dit.
Och sen tillbaka igen. Så sätter en portal där och en portal där. Så va? Och sen så sätter du... Så då kan jag sätta en där. Och nu så får du... Sen så går jag tillbaka. Och nu så får du sätta... Ja, nu hoppar du bara helt enkelt. Ja. Jag kan titta på hur din vi här nere i hörnet. För att det här är nog den roliga delen. Det blir lite kul i videon. Lite småskoj. 3, 2, 1, kör! Why? Det funkar! Ja, ser du. I push the button! Vad händer då? Den där. Ah, okej, okay, så jag måste sticka över dit. Den försvann. Knappen försvann. Försvann ja, knappen? Ja, knappen bara gick ner i golvet. Ah, och nu kan vi skjuta den, nu kan vi skjuta den. Ja. Jaha. Och så måste jag fånga den, ja. Mm. Boll! I luften! Så är det ju. Vänta, det får jag göra! Ja, okej. Okay. Just for the view. Okej, okay, vadå du fick göra den här slunggrejen? Ja. Men du är så bra på att lägga kuben här, Johan. Nej, men du får sätta dit portalerna först. Tips. Mm. Lite pro-tip för dig där. Är du beredd? Ja. 3, 2, 1. Go. Nej. Jag tror du skulle göra 3, 2, 1 där. Jag säger du väntade med go. Nej, men jag bara släpper så får du tajma. Okej. Okay. Nej, men åh, jag tror du skulle... Släpper nu. Nej, nästan. Och 3, 2, 1, släpper nu. Nej. Släpper nu. Nej, så nära. Släpper nu. Ja, fick den! Morgon, morgon! Okej. I'm marking this art. Appreciated. Art? Don't you... Den här funkar inte. Nej, men Spation Grillen. Funkar inte för dig? Nej, den funkar inte jag. Fortfarande kvar min blåa portal. Nej, men din blåa portal försvann för mig, det måste lagga. Huh. Ja, för din blåa portal är inte kvar, ser du? Ja, men jag har rutan. Ja, men den sitter inte där. Titta, den sitter... Sitter... Var tusan sitter den? Vänta, vi testar igen. Vi sätter ut båda mina portaler så ser jag om det funkar. Ja, ah, okej, okay, nu funkar den för mig. Jag hade måste ha lagat. Vänta. Eiffel Tower! Okej, nu är vi redo. Nu har vi pumpat upp oss. Ja. Woof. Atlas. Peabody. Peabody. Jag fattar inte varför du heter... Jag fattar varför jag heter Atlas. Jag är ju rund. Vad står Peabody för? Det kanske är något på engelska som vi inte fattar. Du är helt tröga. Nej, men Peabody, jag tror det skulle vara för att du ser ut som ett P. Men det gör du ju inte. Men alltså, om man kanske säger P, you look like a P, kanske det betyder något på engelska. You look like P. Mm. Men det du kanske... ser ut som piss. Nej men... Nej men... You look like P. Wow. The important thing is you enjoy it as fast as you can. Oh, yell! Oh, yell! Vi kanske ska studsa dunk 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 dunk. Nej. Här och här menar jag. Vi ska studsa.
Ah, så jag måste... Vänta, oj. Adjust it a bit. Ah, vi bara splodger i. Ah! Och nu måste vi, sen måste vi lyckas skjuta på andra sidan, eller? Ja, det är väl svårt. Ja, det är... Ah, först du kan ta lightbridgen. Ah! Och så kan jag splodga på den. Så kan jag sätta den där. Ha! Det här var inte svårt. Nej. Så den här blåa gällen kommer ni snart få se vad den gör. Den är väldigt, den är roligast grejen i hela spelet. Ja, typ. Du hoppar så och så, boing. Det är en studsgäll. No! Faila! Åh, så får vi göra om det. Nej, jag är här. Ja, du kommer. Du kan studsa på den så här. Jätte, boing. Men jag måste göra om det. Jag måste hoppa den, jag vet. Du får göra om det åt mig. Mm. Börjar du studsa på den här? Vänta, ja. Ha! Så här ser vi David studsa fram och tillbaka. Så! Och nu ska jag kan studsa lite mer! Oj, jäklar! Jäklar! Den studsar den liksom i förhållandevis till vilken riktning man... Nej, då! Du får inte dö! Du får inte... Du ser så fånig ut. Oh, see... Oh, shit. Vänta, om jag kan ta mig över först... I'm starting to think the theme of this... Så är det bäst. Det här var mycket svårare än vi trodde. Nej, det här är jättekul. Okej. Okej, ska vi göra det här någon gång? Titta, jag kom på... Man liksom får den studsningen. Titta, ja, jag kan... Jätte... Du studsar i motsatt riktning från vad du började studsa i. Det var det som gjorde att jag... Okej, hur tar vi oss förbi den här grejen då? Studsa! Nej! Studsa! Så gör man. Nej! Alltså man springer bara sen mellanplan. Ja. Ingen så. Kom Johan, så vi kan komma vidare i långsamma tid. Typ? Titta ut här. Kallar du mig för typ? Nej, vad ska jag? Typade du just mig? Och titta, det är som... Det är som snabbspringargel. Jag älskar snabbspringargel. Det är sån. Snabbspringargel. Fast det funkar inte. Jag var där. Nej, hjälp! Jag kan inte få hjälp på. Ja, jag är sjuk. Jag ser orange. Och där är en sån emancipation grill. Emancipation. Det där är ingen emancipation grill. Nej, jag vet. Det är en light bridge. That is a light bridge. Okej, så där uppe i kylen. Det kan jag göra så också. Okej. Bara se den kyl. Där är kylen. Ja, så här kan vi bara göra. Oh, really? Ja, så öppnas den. Ah, vänta David. Vi kan ha lite hoppgel. Ja, man... David. Mm, sätt ut lite hoppgel så hoppar jag. Nej, jag har tänkt. Nej, sån sprintgel vill vi inte ha. Jo, titta. David, om du nu tar sån. Sån och sätter där. Då kommer vi få ett sånt fint avslut på sprintet. Fattar du? Nej. Du kan inte göra det. Vänta. Sätt ut light bridgen igen. Sätt tillbaka. Nu kommer det blått också. Det var dåligt. Varför kommer det blått? Sätt den. Nej, det kan du inte. Ta bort light bridgen. Ta bort light bridgen. Nej.
Oj. Ja. Så. Och nu så tar jag insekter den där och den där. Och det borde ge mig en avståndsbränd. Jo! Klarar det. Där. Och så ska du lägga den på. Ja, så ja. Mm, hur gör vi nu? Oh, snaps! Det där var det mest korkade jag har någon. Ja, jag vet vad vi ska göra, Johan. Jag vet vad vi ska göra. Jag vet vad vi ska göra. Jag kommer faktiskt på det helt själv. Okej. Skicka oss bort dit. Skicka oss bort till Lightbridge. Take me to the Lightbridge. Okej, okay, så. Och nu har vi en Lightbridge här. Så nu behöver vi hoppgäll och hoppgäll. Ja, man kan skjuta igen dem. Ja, titta. Wow, fantastiskt. Vi kanske kan skjuta upp lite spigel. Ja, här kan vi skjuta säkert upp spigel. Okej. Okay. Jag vet inte. Jag vet Johan, jag kommer på det. Jag kommer på det. Vi behöver spigel, ja så bra. Så, jag... och nu så vänta. Nej, se och lär Johan, bara se och lär. Ha! Då får man, åh, at the rate you're going, by the time you get to them, ja, det var faktiskt. Yay, vänta, high five! Nej, sad face. Ja! Och så flyker det så om oss det. Why are you two still here? Va? Oh, the disassembler's not working. It's nothing to worry about. It's actually funny in a way you don't understand. Ha, ha, ha. For the win. Wow. Oj, faller i rör. Det har vi aldrig gjort förut. Nu får jag se. Klass. Nej. Får du? Ja. Ja, jag med. Den bilden suger. Den är så jävla tråkig. Du har ett väldigt litet öga, Johan. Jag vet. Men det är som binocular, eller vad det heter. Mm. Kanske ocular. Titta, mycket saker som får plats i ditt huvud för att det är så lite. Precis som i verkligheten då, alltså. Här ska jag bara. Nej, men alltså, du har ju så massa pinnar i det. Pinnar? Ja, muttrar och skruvar och... Ja, och sen har du massa sådana här kopplingar och grejer. Jag vet, och så allting. Det är flera slag. Oj. Vad coolt med döda. Vänta, vänta. Nya hår. Vänta. Hon sa ju någonting åt oss. Att vi skulle typ... We are not 100,000 years in the future. I lied about that. It's been 50,000 years. No, it hasn't. I lie when I'm nervous. It's only been a week. The next logical question. Why am I nervous? I'm not... Ja, okej! Okay. Jag fattar om jag har fler av dig här, Johan. Vänta. Really need to get those vi måste fixa disassembly-maskinen. Det är det vi ska göra. Okej, jag fattar. Nej, det är en massa av dig här. Va? Ser du inte att det är det? Det måste jag se. Ser du inte att det är en massa huvuden? Titta. Ah, ja, det måste ju som mig. Och här titta, är här är jag. Sådana av mig fast med röda ögon. Det är som jag. Eller är det det? Va? Eller är det skjutare? Det är någon skjutare. Det där är skjutare. Oh. What do we have in here? Där är jag! Var är du? Till jag sitter vid datorn. Nej, det är en sån där ond kille. Pepprar, han sitter vid datorn. Han David! Kom hit, jag hittar vart vi skulle... Det var kul! Här börjar hon säga saker. Här, vi kan sätta på kall. Det här är sådana disassembly machines. Ha, vad coolt, ser du? Det här är sådana maskiner. De är bara blåa.
Jag fattar inte riktigt vad vi ska göra. Du går in igen. Ah, här är powern. Jag kan inte komma ut. Ah, måste kanske dra på tre. Okej. Okay. 1, 2, 3. Good work. The disassemblers are fixed. Ah, vad bra. That was a lie. But they're definitely less broken than they were. There's one at the end of this unfinished test area.